Ja, hej och välkommen till Dragon Owens vidare ödlaka äventyr i Candy Crush. Nu ska vi se här om vi kan bryta oss igenom här. Undrar jag om inte elegant, riktigt elegant. Skulle jag vilja komma åt. Röd funkar ju att komma åt där. Vart tar den vägen om jag pangar den? Sweet. Där är klart. Sugar Crush. Tasty. Tasty. Sweet. 100,000 points också. Sweet. Spelar vi vidare. 794. Och här är uppdraget. Ta alla beställningar. 15, 5 och 1. 50 drag. Plus en massa bomber. Ja. Jag ska se. Där och där och där och där. Ja, börja där. Okej, börja. Den gröna där såg ju spännande ut. Frågan är... Vi inte ska göra sånt där först. Och sen... Gör sånt där. Såja. Och sen gör vi... Såja. Se om det här lyckas eller inte. Vad gjorde du? Tasty. Det gjorde du. Chokladen skulle vi ha bort på en gång utan att tre där och tre där. Nej, inget direkt sätt att få bort den på. Då gör vi så. Tasty. Testar och ser vad som är. Sweet. Kom igen då. Ja, bra. Tasty. Okay, inte oroa mig för... Delicious. Jag behöver alltså två femmer bredvid varandra, okej. Två femmer bredvid varandra. Okej, inte där och inte där. Hmm.
Tasty. Okej. Där har vi någonting på gång. En liten kedja kan man se. Tasty. Fick vi någonting nu då? Nej, fick vi inte. Inte som jag kan se i alla fall. Tror jag fortsätter att bearbeta. Nej, gör sådär. Sweet. Många möjligheter, men ingenting som är direkt kopplat. Vi gör sådär för att få en liten kärlek som... Tasty! Okej. Där har vi någonting. Gör sådär först och främst. Okej, jag lyckades inte. Jag vill se där på stegen av tvåan. Fortfarande ingen lila. Då har jag bara gett upp den där. Tasty. Let's see here. See nothing like just that. No, bro. Tasty. Nu ska vi se här. Röding. Blå på rätt ställe på sidan. Det ska inte vara helt fel. Ser bra ut. Ser riktigt bra ut. Så ja. Elegant. Delicious. Crush. 700. 94 var det va? Divine! Och där var den där rösten. Så händer det. En ny röst där. Divine! Ny king-nivå, vem bryr sig? Ska vi se här. 795 då. Ta emot alla beställningar och få 10 000 i nyckelmat. Ska vi se om det stämmer här då. Ska vi se vad det är för någonting här. Ta alla beställningar och få 10 000 poäng för att klara nivån. 2 plus 10 plus 2, okej. Okay. 10 plus 2, då skulle jag alltså inte ens behöva låsa upp här nere. Tekniskt sett, okej. Okay. Ingenting emellan. Där har vi en dubbel. Där har vi... jag får inte vänta på dem där. Jag måste smälla på en gång. Så ja. Där har vi en sån. Ge fan i den. Ge fan i den. Bra. Så ge fan i den. Så ja. Där ja. Tasty. Där och där och där. Smack, smack, smack. Ja, men det ser bra ut. Sweet. Dubbel där. Okej. Okay. Jag tror inte att jag ser någonting direkt här. Där och där. Nej, vi... trycker på den här så länge. Frågan om, är det viktigare att förstöra den än den? Ett
snäpp ner, det ger mig ingenting. Satsa på att förstöra den där så länge. Jag tror det är viktigare just nu. Där ja. Fick jag en ny bara för det. Ja. Som tur kommer jag åt den på en gång. Nu då. Nu ska vi ta en liten titt här. Tre. Det där, den kommer komma ut. Skulle jag komma åt den där på något sätt? Nej, gör jag inte. Mm. Kommer inte åt den och inte åt den. Ser inga direkta fördelar med att göra så. Nej. Eventuellt, ja, så tar vi den. Så. Frestande att gå in på den. Tror vi satsar på det. Här börjar jag få en liten lagg här som är irriterande. Nej, det gör jag inte. Börjar vi göra sådär. Sweet. Så ja. Då är den inlåst där. Det är viktigt att vi gör sådär just nu. Så ja. Nu då. Divine. Bättre och bättre. Nu ska vi se här. Grön över dit helst. Grön över dit helst. Nej. Blå. Divine. Sugar Crush. Divine. Tasty. Sweet.
195 klart, okej. Okay. Varför laggar jag sådär mycket för? Bara börja lagga utan anledning till synes. Jag har inte gjort någonting med någon spelat medan jag har suttit. Allting lägger framåt 11, bara slänger jag allting i torrfunnen. Ja, Anders. Här ska vi se här. Samla ingredienser. Hon säger det, va? Kan det säkert, ja. Vad säger du? Jaha. Sweet. Sweet. Det var lugnt med det. Tasty. Jo, tasty. Kanon 700 någonting. Yeah.
hjälpa. Okej. Så där, inte sett ut förut. Och ja. Nu ska vi se här. Det frågar jag om. Någonting stämmer inte. Sweet. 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 Delicious.
Delicious. Sweet. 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 Lagar du så jag missade det då? Okay. Sweet. Det är mer än vad jag känner till. Det är mer än vad jag känner till. Ja, men jag säger det. Det är därför jag säger det. Mer än vad jag känner till. Vissa saker fastnar. Vissa saker fastnar. Jo, men vissa saker fastnar i huvudet på. Divine. Jo. Ja, men konstiga saker. Divine. Man talar sånt och så. Sånt som har hänt förr i tiden. Sweet. Sweet. Sugar Crush. Tasty.
98 samla 30 000. Mycket möjligt. Sweet. Delicious. Divine. Sweet. En röd kvar, men det skulle kunna komma åt där. Kanon, det är klart. Om inte... Sugar Crush. 798, men det är väldans mycket bra. Undrar vad som läcker. Datan, processorn. Är det OBSen som behöver uppdateras? För det här är väldigt segt. 799. Jaha, nu ska vi se. Vad har vi för någonting här då? Kan vi prata ordentligt igen. 799. Ta bort all geli och samla 90 000 poäng för att klara nivån. Okej. Okay. 90 000 och samla, ta bort all geli. Okej, okay. Inga ingredienser. Okej. Okay. Då är frågan om, ska jag bara strunta i det rakt av och bara gå rakt på i mitten där? Undrar om inte, för den kommer glida in där. Kommer se ganska bra ut. Gör sådär. Ska vi se, blått får vi där. Det är helt okej.
Så. Nu frågar jag om här. Där är vi. Först där. Ta den där och se vad det blir för något. En sån. Bort den. Titta där. Oj. Blå. Är det värt? Är det värt en blå? Nej, det är inte värt en blå. Det är värt att spara den däremot. Fortsätta gräva rakt ner här. Sweet. Kom igen, en till. Nu kan vi bränna någon av dem där. Den lila. Eller den orange. Lila eller orange. Orange eller lila. Divine. Så. Börja med att göra så här. Då tyckte jag så att det skulle fungera. Oj, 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 sweet. Nu kommer de inte att panga den gröna. Titta här. Först ska jag göra sådär. Panga den gröna. Nej, då åker den iväg ifrån den. Nej, jag gör inte alls det. Jag gör så. Panga. Sweet. Nu däremot. Kom igen. Ser ju ingenting. Divine. Det är så mycket kvar, men som tur är så ser jag det där. 18 kvar. 18 kvar. Ett snäpp ner. Sweet. Delicious. Divine. Ser bra ut, ser mycket bra ut. Bara en röd kvar. Där har vi den. Hoppas jag på att jag inte behöver den där rackaren där då. För jag ser ingenting under den där. 100. Oj, vad segt det går. Sådär.
aldrig sett ut förut. Jaha, ta bort all gelé. Ja. Då så. Delicious. Du vill ha tidsändare för att sätta om den där. Ja, någon gång. Fredag eller? Ja, natriumstilen, det är bra. Ja, för den satt på fredag igår så är det. Natriumstilen. Natriumstilen är bra. Ja. Ska vi kunna fungera? Tasty. Alldeles för ryckigt. Gick inte att se. Sista försök. Jag med till en sån där så får vi se om vi kan pricka. Thank you.
2. Sweet. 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 Såja. Var det klart alltihop då? Tack. Divine. Sugar Crush. Candy Crush. Delicious. Sweet. Se om det finns några fler. Hurra. Dålig parameter. Tickets please. Så då går det komma förbi här. Se om det fanns några fler. Ja, det gjorde det. Än så länge finns det några fler. Ja, tack för att ni tittade. Ha det gött. Hoppas ni vill se mer.